Tjena. Tjena. Vi har ett superproblem. Vi har ett superproblem. Vi är jättesena. Vi är supersena. Jag är 35 minuter försenad. Så häng med för fan, häng med. Håll i här nu. Håll i här nu. Skäms! Ja, skäms alltså. Va? Folk kommer se det här. Du, vart är kapsen någonstans? Du, Jonte. Vad gör vi här? Spelar lite paddel. Det är lansering av nya smaken. Clean drink, classic pineapple. Så det är ute nu, ananas? Ja. Det är så... det som smäller bakom den är Linus Frost. Är du med nu, Peppe? Kolla där! Jävla liv här inne. Så Leo, min partner, han fick byta till Göteborg. Men så, du och jag kör eller? Så bara, du får sätta dig på bänken och vänta. Igen? Det är andra gången jag dissar J på banan. Spelar de fulla set? Fulla set. Och sen åker du på det. You're going down. You're going down. You're going down. Big time. Grattis! Tack så mycket. Känns det bra? Fan, det var riktigt jobbigt. Ja. Jävla proffs alltså. Så bra du! Ja, men det funkar. Vi hade kemi, jag och Lisa. Bra. Så det är... Göteborgare emellan. Ja, jag har ett ord att säga. Vet du vad det är? Mm. Vamos! Vamos! Gött, då leder vi. Jag är en av göteborgarna också. Så vi leder 1-0 i matcher. Hur går det för Jonas Kalle? Det jag har sett mörkt ut. Ser mörkt ut? Ja. Nej, vi spelar fulla set, super tiebreak i tredje set, så att snart ska jag in på banan, hoppas jag. Grattis! Va? Grattis! Tack så mycket. Stockholm 1-1 då. Ja, är det så? Ja. Åh fan. Fick du ta min plats? Va? Fick du ta min plats? Ja. De sa det. Var lite kvalitet på en. Hur tyckte du att det gick då? Något. Oj. Är du en ananaskille eller? Ja, för fan. Alltså, mycket, jag käkar ananas varje dag, men jag kan inte säga varför. Säger du inte? Viktig vinst det där. Bromma. Alltså, mycket viktig vinst. Tillhör du Stockholm? Ja, tydligen. Otroligt. Men fan, bra match. Väldigt bra match. Lök i match. Då kunde du taska. Nej. Va? Nej. Just my kind of heat.
riktigt. In och städa sista setan nu. Alla bollar på Pablo. Kolla, han går in och coachar. You go from here to here. Sjukt, jag fick med det där på. Såja! Det är så många. Enkelt Linus. Sälla. Enkelt. Ja men grym. Fan, applåd till allihopa. Tack som fan, Kalle, vart är du? För att vi fick vara här i din video. Vad kul att ha er här. Ja. Jag tror så här att det var en liten missbedömning att köra tre setare. Jag och de jag pratat med är rätt sallad. Och sen så drar seriespelet igång klockan 19. Så att med det, jag skyller på att vi kommer inte hinna spela nu mer. Men tyvärr så vann Stockholm. Nej. Nej, bullshit. Vi har ju inte kört klart. Exakt. Nu hinner vi till hotellet och byta om. Och sen så efter det så ses vi på Glenn Sportbar i Ullevi. Det finns tydligen två Glenn i Göteborg. Det gör det. Va? Ja, ja, eller hur? Grattis Göteborg! Ja, exakt! Göteborg! Göteborg! Nu får vi vår match i. Du och jag, Patrik. Ja. Viktigaste var att man fick en enkel vinst mot Pablo. Jag och J skulle ha spelat match i Stockholm för ett år sedan eller något. Jag försov mig. Och idag kom jag för sent, så det blev ingen match. Men nu! Nu kommer honen fram. Nu jävlar. Few moments later. Inga kommentarer, va? Nej. Hon krossar mig den raka matchen en gång i alla fall. Men vinner denna, Kalle? Inte jag i alla fall. Jag tror det är... Varför får du driva med? Varför jag, vet, jag får bara titta lite. Ja, samma. Kul att de kom allihopa. Ja, jättekul. Fin hall då. Hojta om man får lira lite. Filma på min iPhone för min mobil har inte dött, men min kamera har dött. Men kolla, vad är det för satans väder? Herregud. Rösta i kommentarsfältet vad ni tror var det. Där är det. Vi ska in till stan, vi ska käka lite och vi ska kolla på landskampen. Vet du vem Sverige möter eller? Polen. Fan, det var riktigt sån manlighetsfråga. Bara, kan du backa med släpp? Vet du vem Sverige möter eller? En och annan blomma kommer det bli. Fan, så nice. Nu njuter vi det här vinterlandskapet, sätter på lite julmusik och sen så ses vi på Glenn. Vad är detta? Det är inte sant. Här alltså. I mitt vinterland. Nu är jag här. Är det match nu, Jonte, eller? Ja, det är jättematch. Ja. Vi ska gå på matchen. Tack, tung du är, bro. Gå på matchen. Hola! En jätteblomma, Pepe. Ja, det är jätteblomma. Bra! In. 12 seconds later. Hey, you see? Hello.